världens bästa landslag med smått otroliga framgångar under 80-talet. Den sista träningen inför säsongspremiären ägde rum i Ramundberget i Härjedalen. Ensam, mannen bakom de svenska skidframgångarna finns inte. Några sällsynta talanger som Wassberg och Svan, som sen har sporrat andra. Ett nätverk av ledare och tränare i klubbar och på skidgymnasier. Ja, det är många som har del i framgångarna. En av dem är Lars-Göran Pettersson. Under hans dryga 5 år som landslagstränare har Sverige nått smått fenomenala framgångar. Han kallas alltså tränare, men hans långa arbetsdag innehåller egentligen mycket lite av träning. Det blev en effektfull bild där det gick, va? Morgon. Det varmar på fjället 8 grader. 8 minus uppe och 17 här nere. God morgon. Vi har lite varmare idag. Det är 17 här nere och 8 där uppe. Det gäller ju först, vi skulle åka dit på fredagen. Kock, väckarklocka, resebyrå. Ja, han är det mesta, Lars-Göran Pettersson. En totalledare som hämtat sina förebilder bland stora män i andra sporter. Ja, i fotboll så har jag väl haft Sven-Göran Eriksson, tycker jag, och Nisse Lidholm. Utländska andra tränare har man också tittat på. Har du träffat de här människorna och diskuterat med dem, eller har du följt det mer på avstånd? Jag har väl följt det mer på avstånd, men Sven-Göran har jag träffat. Och en del ishockeytränare också som jag tycker var bra. Vad är det du har fångat upp från de här? Ja, det är väl olika sätt att leda ett lag på. Man blir ju aldrig fullärd som ledare, utan det finns alltid tips och råd man kan få av andra. Och det är väl den biten som är väldigt viktig, tycker jag, att... Man får aldrig tro att man är något proffs själv som ledare, utan man kan bli ännu bättre. Han vill att allting ska vara så perfekt som möjligt. Vart vi kommer, om det så gäller sängar på hotellet till att vallarna finns på plats. Och, ja, han bryr sig i allting. Han är engagerad till 1000. Betyder han någonting för din träning? Så, har han någonting med den att göra? Inte något mycket i alla fall, utan det... Han vill ju att vi ska sköta vår egen träning och vi kan våran kropp bäst, säger han. Och det tror jag stämmer också. Vad är hans främsta egenskaper som ledare? Ja, det tror jag just det, att han ger aldrig upp liksom på det viset, utan han vill hela tiden vara bäst och söka nya vägar då, så att vi är först med nyheter och så här. Jag har aldrig upplevt en som har varit lika entusiastiska för efter de här åren som han är nu då. Verkar lika sugen på allting och vaken för allt nytt och försöker pröva nya vägar och allting. Ja, men då, det blir så kort bit, vet du. En perfektionist som aldrig är nöjd med sig själv är han. När det gäller träningen är han en samtalspartner till åkarna. Och varje år försöker han hitta något att ändra på i träningen hos var och en. Och omvärlden letar efter förklaringarna till det svenska skidundret. Juri Potsjestnev, längdskidchef i Sovjets sportkommitté, har kommit till Ramundberget för att spionera på svenskarna. Och öppenheten är stor. Ja, jag försöker att säga det mesta, men det är klart att det är svårt ändå att få en bild för en tränare som kommer plötsligt på några dagars besök. Men
Ryssarna har ju följt oss så många år med kameror och annat på alla våra läger, så att de kan oss ganska bra vid det här laget. Idag avslutas träningen med en utförsåkningstävling. Henrik Forsberg är snabbast. God teknik, inte minst utför, är en av Petterssons käpphästar. Jag tror det är bra skidor över. Det svenska vallateamet testar 89 nya vallor i år. I vinter har vallagänget utökats till 4 man. Före landslagsåkaren Ingmar Sömskar har kommit med. Och överallt ihop vakar Lars-Göran Pettersson. Hans planer inför VM i Val d'Isère med läger, tävlingar och tester är minutiösa. En viktiga månad är januari, att få till formen. Att träna lagom mycket under januari månad och vara sugen och hungrig när den 7 februari kommer. För då, den veckan ska vi vara bäst. Så fortsätter Lars-Görans arbetsdag med möten och sammanträden. Och till sist på kvällen avslutar han med enskilda samtal med åkarna. Henrik Forsberg, är det dags för honom kanske att ta steget in i världseliten i år? Sen är det någonting så får du höra av det och hoppas nu att premiären i Norge går bra så att du får känna på de svåraste konkurrenterna i vinter redan nu. När Gunde Svan gav sig iväg i tävlingen i Yale och så var hans andra tävling för säsongen, men han blev bara 17:e man en nertränad Svan. Italienarna var med, här gamle De Solt som inte heller kom bland de 10 bästa. För de andra svenskarna var dagens tävling i Yale säsongspremiär. För Torgny Mogren till exempel. Och han kom med i täten direkt. Torgny som har varit frisk på försäsongen och är ovanligt väl förberedd så här tidigt på säsongen. Norrmännen kom ju på bred front förra året. Det finns massor med intressanta norska namn. Allra intressantast kanske Björn Daly här, förra årets genombrottsman. Han vann 3 världscuplopp i fjol. Idag var han tidigt med i täten. En annan duktig norrman, Terje Langli, vann svenska skidspelen i fjol och var också han mycket bra med i den här tävlingen. Paul Gunnar Mikkelsplass är på väg tillbaks i år, blev 12 i år. Ett gott tecken med tanke på hans usla fjolårssäsong. Marco Albarello vann igår i Beitostölen, blev bäst italienare idag också, men placeringen blygsammare, 8:e. Torgny Mogren här körde hårt och i haserna har han nu Henrik Forsberg som också han mycket tidigt kom i täten i det här loppet. Mycket långt fram. Båda de två, Mogren och Forsberg, körde väldigt bra. Men under loppets andra halva hade de ändå ingen chans mot Björn Daly som var loppets suverän. Under de sista varven skaffade han sig ett klart grepp om den här tävlingen. Och för Vegard Ulvang har säsongen börjat ungefär som Svan. Lite si och så. Vegard Ulvang blir 9:e man idag. Och när Torgny Mogren stormar mot mål så blir det som 3:e man i tävlingen. Delad 3:a. Och segraren kommer hastigt i mål. Björn Daly, han vinner med 22 sekunder. Och det var mycket norskt bland de 10 bästa. Christian Skjeldal blir 6:a. Och Terje Langli kommer in på 5:e plats. Och Öyvind Skånes delar 3:e platsen med Torgny Mogren. Och hur gick det då för Henrik Forsberg? Jo, han blir faktiskt bäste svensk. Henrik Forsberg åker in på 2:a plats. En strålande debut på säsongen för Forsberg. Men stryk får han ändå av Daly som inte blir att leka med för svenskarna. Det är lite viktigt att få satt på plats svenskarna sån lite från starten. Det är lite moro det. Och det ska hålla hela säsongen? Ja, det får vi håpa. Jag följer i alla fall att jag har tränat väldigt gott i år och det är inte något som skulle tillse att jag skulle få någon sån våldsam down.
Jag tror jag ska... Jag hoppas i alla fall att pröva hålla en bra form hela säsongen, men det är klart det är VM i Val d'Isère som... Det är långt fram till VM. Det är det. Men det var ju... Jag gick ju fort i december i fjol och jag gick fort utöver säsongen, så jag tror det ska gå an att hålla en bra form, i hvert fall stora delar av säsongen. Marie-Helene Billan Westin vann Svenska Damelitens premiärtävling i Bruksvallarna idag. Tvåa där var Magdalena Wallin.